Roger, nu har du varit med och tagit Frölunda till SM-final en gång till. Hur är känslorna så här direkt efter slutsignal? Känslan är fantastisk att vi ska få spela en SM-final hemma i Göteborg och igen. Det är mitt starkaste och bästa minne i mitt korta hockeyliv, så fantastiskt bra. Frölunda vinner matcher, men förutom det, vad har tagit laget hit? Nej, men först och främst så det har varit jämna matcher. Vi börjar med att tacka Luleå för en bra serie. Jag tycker de gjorde det svårt för oss och vi har haft effektiviteten så att vi har fått spela i ledning nästan varje match. Och vi tycker vi har sett starka ut, väldigt vältränade i slutet av matcherna och slutet av perioderna så har vi kunnat ta över spelet. Och vi har också haft matchvinnare som kliver fram och sätter dit chanserna. Finns det någon matchvinnare där som du vill nämna extra? Johan Mattsson där bak, han har hållit oss kvar i varje match, han har varit fantastisk för oss. Sen tycker jag det här laget är byggt på det sättet att vi har fyra kedjor där alla kan kliva fram och det gör alla just nu. Alla kedjor bidrar, så det är jag glad för. Väldigt få som lyssnar på det här sen vet hur det är att ha kommit till SM-final och att gå in i SM-final. Berätta, vilken inställning går man in med? Man vet att man är fyra segrar ifrån att få vinna och det är väldigt, väldigt få säsonger man har den chansen. En del spelare spelar hockey en hel karriär och får aldrig vara med om det, så det är ett fantastiskt tillfälle, men det är bara ett tillfälle som man behöver göra absolut allt för att ta. Så vi får låta det här smälta nu ikväll och njuta av det och så sen imorgon börja sätta planen för finalen, för vi är inte nöjda än. Är det lite speciellt att knipa finalplatsen i Luleå, din hemstad? Det är lite speciellt, absolut. Jag har vänner både på läktaren och i deras coachstab och i deras lag som jag känner väldigt väl. Så det är speciellt. Tack, Håga. Tack.